Då drar vi igång vår sista match här i Stuvsta Outdoor 2017. Och det är mot Ingera som spelar i gula matchtröjor, svarta shorts och svarta strumpor. Hoppas på lite fin tjejfotboll den här riktigt varma och soliga första majdagen. Bakom Julia. Så. Fart, fart, fart hela vägen. Hela vägen. Nej. Alice, du är ensam. Våga kliva där själv, Alice. Det är bara en tjej. Innan stöd, innan stöd. Julia, du måste ta djupt där när han kommer mot dig. Stick, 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 stick. Maja! Nej. Lägg med, följ med, följ med! Så gick jag stöd med svaret. Här då! Har du lugnt, gå isär, spel bara! Bra, ta fram! Fart, fart, fart! Snygg pass, Molly! En mot en, Johanna, hela vägen! Kör! Spelbar, Alice finns! Hem, Emma! Alice, spelbar! Hem, Emma! Så hon gör en utsidmottagning igen. Det är magiskt alltså. Hålla kompassen. Ja, fint. Var den inne? Ja, jag tror att den var inne. Det var ett fint spelmål. På ytan. Kasta snabbt, vända. Alice går. Hela vägen, Alice. Oh, vad nära.
Hem Maja! Ja, bra boll. Prata fram den. Ja, jobba hem Ella, jobba hem, jobba hem, jobba hem. Och därifrån Alice. Bra Julia. Låt den gå! Återigen, Inger och Smålis. Bra tjejer! Bra Johanna! Innan studs! Åh, fint! Bra Maja! Träja, det är din. Träja, bra. Ta fram den för Ella, gör den. Håra nu! Vendela! Du står offside. Bra, försök vända nu, det är tjockt här. Alice, spel bara. Ja, bra, försök vända nu, Johanna fin. Tänk på offside, Nicole, slå den! Gör den här! Ja, ja. Nope.